Nu ska vi dyka in i en värld ovan och under ytan tillsammans med en speciell varelse som vi sällan ser i det vilda längre. Den är grön. Den är stor. Nordens ark är en djurpark med ett syfte att bevara utrotningshotade djur och den biologiska mångfalden i Sverige och andra länder. Allt ifrån svenska lantraser till insekter och djur från andra länder bevaras här för att på längre sikt stödja den biologiska mångfalden. Detta är filmen om den grönfläckiga paddan. Ja, den grönfläckiga paddan det är ju en av tre paddarter som vi har i Sverige. Så vi har vanlig padda och strandpadda eller stinkpadda som vi så fult kallar den här uppe i västra delen av Sverige. Grönfläckiga paddan den är också den näst största och den mest sällsynta. Det är en väldigt vacker grönmarmorerad art. Den grönfläckiga paddan återfinns uteslutande i södra delen av Sverige. Så Skåne, Blekinge, Öland där vi är involverade i utsättningsprojekt. Och den har tidigare också återfunnits på Gotland, men där har den dött ut. Alla arter som ingår i utsättningsprojekt är ju där de tidigare har funnits eller finns. Så man sätter inte ut arter där de naturligt aldrig har förekommit. Så med den grönfläckiga paddan så är vi tillsammans med Länsstyrelsen i Kalmar län på Öland och gör utsättningar. Så vi har arbetat där sedan 2003 med utsättningar. Och sedan 2009 har vi gjort det årligen då. Den vanliga paddan är den art vi vanligast stöter på när vi är ute under fuktiga kvällar och går i slutet på april då de beger sig till sina lekdammar. Paddan är en art som är mer knuten till fuktiga skogsmiljöer. Medan den grönfläckiga paddan trivs bäst i hårt betade strandängar. Lite mer steppliknande miljöer, inte så mycket vegetation och annat. Det är ett sätt att rent habitats, även om den vanliga paddan då kan konkurrera med grönfläckig padda och är väldigt, de kan ta sig till de här miljöerna också. Annars så är det ju färgen på den grönfläckiga paddan som är väldigt ögonfallande. Grön och lite ljusa fläckar in emellan. Och den vanliga paddan den är ju mycket större i regel. Honorna kan bli dubbelt så stora som en grönfläckig skulle jag säga. Den grönfläckiga paddan är en art som har drabbats hårt av moderniseringen i Sverige. Alltså med storskaligt jordbruk och med utdikningar och annat som har förstört deras lekvatten. Och sen också med övergödning och annat som till följd av utsläpp från städer och lantbruk och så. Så den har egentligen varit hotad, eller den hade en kraftig nedgång sedan mitten av 1900-talet och framåt. Och det i takt med att vi breder ut oss och förstör de här fina strandängarna och annat med tomter och badstränder och annat har gjort det ännu svårare då för dem. Sverige är den klassad som sårbar. Den blev nedklassad från akut hotad faktiskt för några år sedan. Men läget är fortfarande ganska ansträngt för arten. Den återfinns på ett antal lokaler i Skåne och är ganska talrik inom de lokalerna. Men lokalerna är väldigt isolerade så de har ingen naturlig möjlighet att sprida sig emellan dem. Uh,
Det här är ju en ganska speciell art då. De är ju väldigt kustnära och både de vuxna djuren och yngel och ägg tolererar en viss salthalt. Man har gjort återfynd av vuxna paddor som faktiskt simmar och tar sig fram i havet. Och det kan ju vara ett spridningssätt för arten från till exempel då Danmark till Skånekusten och mellan Kalmarsund och så. Så den är ju knuten till strandängar men har också funnits populationer på inlandet också då. Men framförallt så är det kustnära strandängar och sådär som de återfinns. Tidigare så gjorde de utsläpp och då satte de ut omkring 200-300 individer. Men sedan några år tillbaka så har Nordens Ark fått en egen avelspopulation som möjliggör det för dem att sätta ut paddorna som yngel. Och förra året så släpptes omkring 40 000 yngel tillsammans med 100-tal vuxna ut. Nordens Ark har arbetat med paddan sedan 1995 och har sedan dess skaffat många samarbeten. Arbetet har haft en viss framgång även om det har varit relativt svårt att återinföra arten på platser där den dött ut, som Öland. Det pågår väldigt mycket arbete på många platser runt om i Sverige med att återställa markerna till hur de såg ut för att gå tillbaka 100 år med de här betade strandängarna som faktiskt är väldigt vackra och ökad biologisk mångfald med insekter och andra arter. Grönfläckig padda har varit en art som har funnits på Nordens Ark sedan 1995 och visst, den är inte akut hotad längre, men läget ser fortfarande väldigt illa ut för arten i stort i Sverige. Den är väldigt lokala och fragmenterade populationer som inte har någon direkt möjlighet till att utbyta gener emellan. Så risken är stor för inavelsdepression och annat på de här små lokala populationerna. Men vi hoppas och tror att vi inom 10 år kanske inte behöver föda upp och sätta ut paddor, utan att det då kanske mer handlar om habitatsskydd på ett annat sätt. Grod och kräldjur är den grupp som drabbats hårdast i den svenska naturen på grund av stora förändringar i sin hemmiljö, framförallt kulturlandskapet. De variationsrika och småskaliga jord- och skogsmarkerna har ersatts av större odlingar där bland annat igenplantering och konstgödning ger en negativ påverkan på växt- och djurlivet runt omkring. Men det största hotet för just groddjur är torrläggningar av våtmarkerna som fungerar som naturens reningsverk. Och det är även groddjurens naturliga miljö att leva i. Närvaron av ett groddjur i ett område visar en god mångfald som gynnar andra arter. Paddan är en god indikatorart som kan användas för att upptäcka negativa miljöförändringar, som till exempel miljögifter, som enkelt kan tas upp genom huden på groddjur. Alla arter har sin egna rätt att fortleva för sin egen skull. Biologisk mångfald är viktigt för oss alla, men den allra viktigast för dessa djur. Vi kan göra en skillnad till att bidra med extra hjälp för denna art. Men den stora frågan är, vad kan vi göra för att hjälpa den grönfläckiga paddan?